Mitt mål är ju ändå att försöka förbättra vården för de här patienterna som har ett långvarigt lidande. Det finns en väldig utvecklingskraft hos alla medarbetare och det finns också ett behov av utveckling inom vård och omsorg. Man behöver ha en arbetsplats som Aleris här som lyfter fram forskningen och ger en utrymme för att kunna genomföra det.